Guds klara hägring, sprid i vår vinternatt glans av din fägring. Drömmar med vingesus undret och siar, tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingesus undret och siar, tänd dina vita julfröjder sanning. Drömmar med vingesus undret och siar, den dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingesus undret och siar, vita ljus, Santa Lucia. Var kommer du ifrån, du blåögda my, med kinande ljus kring din gässa? Din dräkt är så vit som nordlandets snö, du strålande sagoprinsessa. Jag föddes av sagor och sägner en gång, när furorna sjöng och sin eviga sång, band ut i den skyhöga fjäll. Av solen som följer genom granarnas snår har flätats en gyllene länk i mitt hår. Mitt öga fick färgen av himmel och sjö. Min klädnad har spunnits av fallande snö en skymmande midvinterkväll. I tindrande natten vid månkärans glans blev satt kring min panna av stjärnor en krans. Så trädde jag fram, blev älskad och känd som Santa Lucia, en helgonlegend. Så vandrar du än med din lysande skatt av värme och ljus i den tätaste natt när jorden står frusen och hård. Men där du har gästat i koja och slott, där spirar och växer på vägen du gått en doftande rosengård. Du höjer din trollstav och julljusens blås, det blänkar ur fjärran på nytt emot oss. Vi hör i vardagens möda och id, i glädje och lycka, i mörker och strid, hur klockorna ringa till julhelg och frid. Snömjuka färg
för bara dig och mig. Ett ljus för bara dig och mig. God jul önskar vi er alla, god jul önskar vi er alla, god jul önskar vi er alla och ett gott nytt år. God jul önskar vi er alla, god jul önskar vi er alla, god jul önskar vi er alla och ett gott nytt år. Santa Lucia, ljusklara hägring, sprid i vår vinternatt glans av din fägring. Ramar med vingesus, undret oss siar. Tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Kväll och välkomna till Lars Monnér TV:s julsändning. Kvällen inledde vi med ett besök av Jakobstads Lucia och hennes stjärnor. Till kvällens sändning så får alla våra tittare ringa in julhälsningar till klockan 20.00 på telefon 81462. Sen har vi en jultomte som än så länge är anonym. Och vi skulle vilja att ni som ser på det här programmet skulle ringa in hit på telefon 81140 och gissa vem det är som är vår jultomte här ikväll. Den som gissar rätt får en julklapp som är donerad av Lars Molanthandel. Och vi hoppas att alla som ringer säger vem det är, för annars så kan man ju inte få något pris. Så inga anonyma gissningar. Tack. Kvällens program ser för övrigt ut på följande sätt. Vi har ju sett Lucia och så blir det småningom julandakt i stallet med Boris Salo. Och företagens julhälsningar från bandet, ursäkta, jag läser allt som står på pappret. Sång och musik av Annika Krokvik och Mona-Lisa Lundén. Kommunstyrelseinfo. Och sen blir det igen julhälsningar samt telefonhälsningar läses också här under kvällens lopp. Och Lasmo församlings barnkör under ledning av Gerd Rosenberg får vi höra sjunga här. Sen hallåan tillsammans med tomten igen här och mellan programmen nu och då. Och vi kommer att ge lite ledtrådar om tomten. Sen blir det teater och det blir då med Goldlock och De tre björnarna. Sen får vi igen höra sång och musik av Annika Krokvik och Mona-Lisa Lundén. Och mera julhälsningar och mera julhälsningar. Och tomten är med fortfarande. Och sen senare ikväll, den hemliga tomten ska bli avslöjad om han inte redan har blivit det då. Och sen har vi våra egna julhälsningar till alla er tittare. Men nu följer det svåraste ledtrådarna. Ja, vi börjar med de första tre ledtrådarna om vår hemliga jultomte. Han är född i Larsmo och bor i Larsmo. Tomten är 40-50 år gammal och tomten är mycket aktiv. Och telefonnummer alltså till tomtegissningen är 81140. 81140. Och ett mycket fint pris vänta på den som gissar rätt namn på tomten.
Ja, vad har vi här sen? Julandakt i stallet eventuellt. Ja. Jag vill till stallet gå, där Gud i nattens timma ren vila rupp och strå. Där Gud i nattens timma ren vila rupp och strå. Det vill också i år sända en julandakt från stalle här i Marieholm. Det är på det sättet att stalle verkligen hör ihop med julevangeliet. Vill vi söka en autentisk miljö för julevangeliet så ska vi väl söka oss till en stallmiljö. Och jag tror att det är bra att vi gång på gång påminner oss i vilka förhållanden Gud verkligen lät sin son födas till vår jord. Därför att det säger så väldigt mycket om vad Jesus skulle göra och vad han vill göra idag. Nu vill jag dela med dig en text från Hesekiel som handlar om fåren. Fåren hör ju också till julevangeliet. Och det här är alltså en profetia som talade om det messias som skulle komma. Hesekiel skriver så här: eftersom ni med sida och bog stöter undan alla de svaga och era horn stångar dem till dess att ni har drivit dem ut och förskingrat dem. Därför ska jag frälsa mina får, så att det inte mer blir till rov, och jag ska döma mellan får och får. Och jag ska låta en herde uppstå, gemensam för dem alla, och han ska föra dem i bet, nämligen min tjänare David, ja, han ska föra dem i bet. Han ska vara deras herde. Jag fick en predikan över det här bibelordet här i höstas. Det här svarta fåret som vi har här också, så det är ganska nytt för det här stallet. Kom hit för någon månad sedan. Och de här andra tackorna var väldigt avvaktande mot det här svarta fåret. Och framförallt bessen, han är nu inte det här i det här rummet här i stallet nu, men framförallt han var väldigt aggressiv mot det nya som kom in i hagen. Ja, han till och med tog sats och stångade till det där lilla tacklammen ganska ordentligt. Och han tog sats med sidan, stötte till det, så att det här lilla fåret var tvungen att söka försvarställning eller kanske snarare skyddsställning, som fåren gör, att det liksom satte sig på marken. Sökte sig så nära jord utan det bara kunde för att det på det sättet söka skydd. Och trots det så tar bessen sats och stångar till det lilla försvarslösa lammet. Det där blev en predikan, sa jag, därför att det var det här som den texten handlar om. Och Hesekiel säger att så här kan verkligen det mänskliga livet också vara. Att vi stångar till varandra, slår varandra under bältet sådär symboliskt sett, ja, kanske till och med bokstavligt. Konkurrerar ut varandra, ger varandra sår. Och framförallt är det då de svaga som drabbas. Den här texten är på något sätt väldigt, väldigt allvarsam. Och inte minst när vi tänker på i vilket samhälle vi lever. Därför att det är väl på det sättet att det västerland vi lever i har länge varit liksom det starka samhället, om vi tänker på förhållandet till de som lever i uländer. Men det är som om det här bara skulle bli ännu mer tydligt. Vi kan tänka på det som händer i vårt land nu, ekonomiskt sett. Och på den sociala sidan, när det är väldigt långt, är de sjuka och de små som ska betala kalaset. En stor del av kalaset. I det här budgeten som görs upp. Jag tänker nu på riksplan och jag förstår inte riktigt våra beslutsfattare. Men jag tänker också på andra saker som gör mig väldigt bekymmersam och bekymrad.
Jag tänker på det här att vi har möjlighet att det här på förhand bestämma att det där fostret, det är friskt och dugligt och bra. Det ska få leva. Men det där fostret, det har några skavanker. Det här är sjukt. Det borde inte få leva. Jag sa, det kommit till och med såna horribla förslag som vi kanske inte ännu har tagit på allvar, men som avspeglar någonting stämningen. Att ett sånt förslag om att man ska vänta några dagar efter barnets födelse för att riktigt vara säker på att barnet är friskt. Och nu vet jag att abort är en väldigt, väldigt känslig fråga. Och svår fråga också. Men jag bara undrar, hur skulle det ha varit om Jesus barnet skulle ha fötts 1991 i Finland? Skulle man ha föreslagit abort åt Maria på grund av att hon var minderårig och på grund av sociala orsaker? Men nu vill jag rikta mig framförallt till dig som känner dig på något sätt som det här svarta fåret som vi har här nu. Och det kan vi göra på många olika sätt i vårt liv. I familjen, släkten, i arbete och bland vänner och bekanta. Så kan vi känna någonting av en sån här stämpel som antingen människor har satt på oss eller som vi själva sätter på oss. Och den stämpel kunde vi alltså ge namnet det svarta fåret. Det är några saker jag tänker på. Jag tänker på dig som kanske första gången du ska fira en jul arbetslös. Det är ingen skam att vara arbetslös, det måste vi säga. Men jag tror att många som är arbetslösa känner någonting av det här att nu är jag inte som de andra. Man kan känna någonting av det här att nu har liksom det hårda systemet skuffat undan en, konkurrera ut en, så att andra fick fortsätta, men inte man själv. Så går man där kanske med en stämpel i sitt innersta. Eller jag vill rikta mig till dig som hade så stora planer och förhoppningar med livet. Men som upplever att det blev inte riktigt så där som det var tänkt. Och inför julen så undrar du, ska det alls bli någon jul? Hur ska du orka ställa till jul och orka fira jul? Är livet något värt? Är julen också då värd att firas? Man kan uppleva någonting av den känslan också i sitt innersta. Och jag vill rikta mig till dig som känner dig som ett svart får när det gäller det här att vara ensam. Julen ska bli gemenskapens högtid, vet vi. Och du tänker kanske på alla de som får fira helgen i gemenskapens tecken. Men själv upplever du dig som ett svart får i den bemärkelsen att du kanske inte riktigt är som det andra. Och det kan kännas tungt och svårt. Jag tänker ännu på en sak som kan finnas här inne i vårt hjärta. Och det är det när vi börjar uppleva att hela vårt liv är som ett svart får. Till och med inne i hjärta så är det någonting svart. Och man upplever liksom att ondskan på något sätt har trängt ner en. Så man är som det där fåret som jag såg alltså där ute då, som ligger nertryckt mot marken. Och man vet inte hur man ska komma vidare. Ondskan finns både inne och utanför en. Vad sa den här texten som jag nu läste? Vad var det Hesekiel sa? Han sa så här att för det första att Gud han tål inte här att svaga ska lida. Han kan inte med det att vi tar liv av de svaga. Och sen säger han att han ska gripa in. Han ska sända en herde av Davids hus. Och så kommer då Jesus. Och så säger han, jag är den gode herden. Jag är den gode herden. Och då förstår jag att då tänker Jesus på det som Hesekiel hade sagt flera hundra år tidigare. Och Jesus menar, han är uppfyllelsen av det. Och vi vet att han var det. Och så visar han i hela sitt liv att han,
att han verkligen är en god herde. Det börjar alltså med det att han föds i ett stall. För att liksom riktigt markera. Han vill stå på de svagas, de utstöttas, de fattigas sida. Han föddes inte i ett hotellrum, utan ett stall. Han blir flykting. Hans programförklaring blir att han vill ge frihet åt de fångna, syn för de blinda. Och så vidare. Och han säger, jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga utan syndare. Det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. På allt sätt säger Jesus att han har liksom kommit för den som är som ett svart får, som känner sig som ett svart får. Men han inte bara säger det. Han visar det. Han visar det. Han gör det. Vi kan tänka på den spetälska som var tvungen att ropa ut när han kom gående där på gatorna och vägarna i Palestina. Att jag är oren, jag är oren. Jesus går inte bort. Jesus kastar inte sten på honom som de andra gjorde. Jesus går fram och rör vid den spetälske. Samma sak när Jesus möter den blinde mannen Bartimeus. Samma sak när han möter prostituerade, andra utstötta i samhället. Inte för att säga åt dem att hörni, fortsätt och lev som ni gör, att det är bra att ni känner er som det där svarta fåret. Nej, han kommer för att ge ny start åt livet, ge hjälp och förvandla, frälsa. Men så vet vi att julens barn sen går så långt att han tar det svarta i sina händer formligen. Och liksom sätter det på något sätt på sina skuldror, synden, i alla dess former. Och börjar den där resan i stilla veckan fram till Golgata kors. Så att han verkligen kan säga, jag är den gode herden, en god herde ger sitt liv för fåren. Nu har vi då om några dagar julen framför oss. Förstår du vad jag vill säga till dig? Jag vill liksom nu räcka över Jesus barn åt dig. Så att du förstår att den Jesus som sen växte upp gjorde allt det här, men också uppstod. Han vill den här julen finnas där vid din sida. Han är inte den som tar sats och kommer för att det här stöta till dig så att du får sår och får det jobbigt. Men han är den som vill komma där vid din sida. Visa dig vad han har gjort och vad han vill göra för dig i ditt liv idag. Då tror jag det kan bli en verklig jul. Jag tycker att vi ska knäppa våra händer och nu be om det verkligen. Om att det ska få ske bland oss den här julen också. Och jag vill använda hemmets bönbok som många av oss har fått, de allra flesta av oss har fått. Och be, vi börjar med att be en mycket bekant bön som sammanfattar det här med Topelius ord. Till hög, till låg, till rik, till arm, kom helga julefrid. Kom barna glad, kom hjärtevarm i världens vintertid. Du ende som ej skiftar om, min herre och min konung kom. Till hög, till låg, till rik, till arm, kom glad och hjärtevarm. Ja, Jesus kär, som på allt sätt har visat att du inte vill gå förbi den människa som känner i sitt inre, jag har misslyckats, jag har gjort bort mig, jag är en fattig, syndig människa. Tack Jesus för att allt det du har gjort, allt det du är och gör visar att det är till såna, det är till oss som du vill komma och vara hos oss och bära bördan. Så ber vi Herre om en verklig jul för oss allesammans.
Vi ber om din julfrid in i våra hem och in i våra hjärtan. I Jesu Kristi namn. Amen. Följande programpunkt i kvällens sändning blir det en hälsning från Charles Lindholm som är kommunfullmäktiges ordförande. Varsågod. Bästa Larsmobor. De senaste dagarna har jag fått bekanta mig med fyra ord många, många gånger. De orden är bra, tillfredsställande och borde förbättras. Förr i världen minns vi att man fick vitsord på betygen med siffrorna 4-10. Och det kändes, tyckte jag, mycket begripligt och enkelt. Idag ska man använda de här orden vid betygssättningen. Efteråt får man också använda tilläggen av plus eller minus. Jag vill tro att den service som Larsmo kommun bjuder sina invånare skulle kunna få vitsordet bra. Det år som nu har gått, det har betytt för många att de har mist sin arbetsplats och det känns säkert inte alls bra. Jag tror att för att bedöma den situationen så är till och med den här skalan inte tillräckligt fast man använder det sista alternativet. Jag vill framföra kommunens hälsning till alla Larsmobor med önskan om en fridfull jul och ett gott nytt år. Innan följande programinslag ett par meddelanden. Först så kan vi meddela att jultomten har blivit avslöjad. Det gick väldigt fort den här gången. Men vi tänker inte säga vem han är ännu, utan ni ska få några till ledtrådar för er som vill fortfarande gissa på honom. Men ni behöver inte ringa in hit i studion, för vi har redan fått det rätta svaret av Sigvald Ahlgren. Och som pris för det här, att han kunde lista ut vem som döljde sig under masken, så får han en stor konfektask som har blivit skänkt av Larsmo lanthandel. Lite senare i programmet så kommer vi sen att avslöja julgubben. Men för er ännu då, ni får några ledtrådar till. Tomten, så han har en tomtemor och två tomtetöser där hemma. Tomten har en tjänstbak näsa. Tomten syns ibland i pressen. Och tomten har också synts i Larsmo när-tv. Och så kan vi ta ännu en. Tomten är en båtägare. Får se om det här hjälper er något. Ännu några meddelanden. Sandlundens åldringscenter inbjuder till julbön måndagen den 23 december klockan 18. Kyrkohede Salo och andaktsgrupperna medverkar och dessutom blir det sångprogram och julkaffe. Välkomna.
Känner du dig ensam inför jul? Väntjänsten inbjuder till julgemenskap i Sandlundens åldringscenter lördagen den 21 december klockan 16.00. Det blir en trivselkväll med risgrynsgröt, smörgås, kaffe och program. Behöver du skjuts, ring och meddela därom till Sandlunden. Telefon 81 319. Alltså, skingra ensamheten och kom till Sandlunden lördagen den 21 december klockan 16.00. Lasmo församling vill informera om julens gudstjänster. Inkommande söndag, den fjärde söndagen i advent, så är det högmässa med nattvard. Söndag kväll klockan 18 sjunger och hör vi de vackraste julsångerna. Medverkande är kyrkokör, ungdomar, solister, bland annat Frej Stenman med flera. Måndag klockan 18.00 är det julbön på Sandlunden. Julafton klockan 15.00 är det julbön i kyrkan samt julotta på juldagsmorgon klockan 8.00. Nytt för i år är julottegröten som serveras efter avslutad julotta. Anmälningar till den tas emot vid kansliet till och med måndag klockan 12. Och kyrkbussen kör som vanligt med start 7.15 i Finnholm och Jakobstad. Kyrkbussen kör tillbaka efter julgröten. På julannan dag högmässa med nattvard med predikan av Peter Thulin. På julannan dag blir det också samling vid Sandlunden klockan 13.00. Församlingens julfest hålls traditionsenligt jul tredjedagskväll klockan 18.00 och förra kyrkopaderheret Klingenberg medverkar. Nyårsbön klockan 23.15 ger möjlighet att avsluta det gamla året och inleda det nya vid nattvardsbordet. Det nya året börjar vi sedan med gudstjänst på nyårsdagen klockan 10.00. Med önskan om en fridfull jul och ett gott nytt år. Boris Salo, kyrkoherde. Och så ännu ett meddelande från skolbyrån. Skolbyrån ger ett litet julklappstips så här inför jul. Vill du ge dina vänner en värdefull julgåva så rekommenderar vi hembygdsboken med Larsmo i sikte. Den här boken alltså. Den finns att köpas i Larsmo i bankerna, på kommunkansliet och Larsmo lanthandel samt i bokhandlarna i Jakobstad. Den kan också beställas från skolbyrån i Larsmo. Alltså ett gott julklappstips. Och sen vidare. Först får vi nu höra sång och musik av Annika Krokvik och Mona-Lisa Lundén. Och genast efter det så får vi kommunstyrelseinformation. Prinsessan på ärten, Snövit, John Blundus och Askungen dotten. Men jultomten stred, kanske är det klubben och mer. Rudolf med röda mulen, hette en hemmalig ren, som blivit kall om mulen, där han kom dess röda sken. Alltid bara se han ha sitt hemljus på, att han blev led och titta, är det sök man kan påstå. Men denna mörk julaftons ställ, de träffar han sa. Vill du inte, Rudolf, säg med din mule lysa mig, att sen den dagen reden seger släde drar. Rudolf med röda mulen, lyser dig för tomtet mar.
Kommunstyrelsen hade möte i måndags, sitt sista för det här året, och jag ska redogöra för det ärende som togs upp. Kommunstyrelsen godkände en revidering av byggnadsordningen. Den kommer då att framläggas till påseende i 30 dagars tid för att kommunmedlemmarna ska ha möjlighet att bekanta sig med förslaget och komma med önskemål och åsikter om den. Och här är det både nya saker med, sånt som man måste anmäla och ha åtgärdstillstånd. Och så finns det också mycket som har blivit enklare. Kommunen är indelad i tre delområden. Det är glesbygd, det är byggnadsplanområden och det är strandområden. Men här har ni möjlighet att komma in och bekanta er med byggnadsordningen. Och det här är ju en riksomfattande ändring. Det kommer att ändras i alla kommuner. Och Larsmos byggnadsordning kommer att anpassas till den nya stranddelgeneralplanen. Ärendet kommer förstås sen att tas upp i styrelsen på nytt och sen också att fastställas i fullmäktige. Så eftersom det är snart årsskifte så har vi en massa hyreshöjningar. I de arvebelånade hyreshusen är det Fastighets AB Larsmo Bostäder som har gjort upp hyreskalkyler och föreslår höjningar. Och höjningarna rör sig där mellan 95 penny ända upp till 4 mark i en del hus. Och det baserar sig på de kostnader som finns i husen. Man kan säga att hyrorna börjar närma sig så småningom 30 mark kvadratmeter. Ingen är ännu över. Och här kan man kanske tycka att hyrorna i Arava-husen är rätt så höga. Jämför man med Helsingfors är det inte så höga, men jämför man med andra hyror i kommunen så känns det ganska höga. Men många som bor i de här Arava-hyreshusen har ju bostadsbidrag. Så fastställde vi också priser för disponentservice. Och det är då fastighetsbolaget som betalar åt kommunen. Och där var det ingen höjning från i fjol. Så hade vi ärenden till kännedom och också nämndernas protokoll till kännedom. Så har vi en höjning gällande industrihallen i Holm. Och där föreslås en höjning på 5% så att hyran skulle bli 11,20. Så höjdes också måltidsavgifterna vid Sandlunden från årsskifte. Och det är då främst gäller det här kommunanställda som äter på Sandlunden. Så har Lene fastställt byggnadsplanändringen vid Näs och Bosund. Näs gällande den här rinken och i Bosund det här vägområdet. Så har näringsombudsman Stefan Wiklén anhållit om tjänsteledighet. Han ska då sköta vd-uppgiften i Larsmo utvecklingsbolag under 2 års tid. Och kommunstyrelsen beviljar honom tjänsteledighet. Så har vi valt en hyresgäst i Bosund. Så har en byggnadsplanetomt sålts på Vikarholm, men det är tomt nummer 1 i kvarter 56. Så har Nils H. Björk Skog anhållit om bidrag till IF Brahe. Och här avslogs anhållan med hänvisning då att de får vända sig till fritidsnämnden. Så godkändes också en hyreshöjning i Björkbo, det är före detta Holm gamla skola. Och det är ju 8 lägenheter där och det lyder direkt under kommunstyrelsen. Och där är hyreshöjningen 1 mark per kvadratmeter. Och det här hyreshöjningarna gäller ju från 1/3/1992. Hyresgästerna kommer att få meddelande om höjningarna här i december. Så ska jag också meddela en sån allmän sak gällande hundskatten. Och där kan kommunmedlemmarna komma ihåg att man betalar ju hundskatt i efterskott. Så i år kommer ni, på 92 kommer ni att betala hundskatten för 91. Det vill säga ni får ännu en hundskattelapp. Trots att fullmäktige har beslutat att ingen avgift eller skatt uppbärs från 92. Men ni kommer ännu att betala 91-ans avgift. Så att bli inte förvånade sen när ni får en lapp hem. Men det är ju sista hundskattelappen.
så önskar kommunstyrelsen alla Larsmobor en riktigt god jul och en god helg och ett gott nytt år 1992. Tack. Ja, och så går vi vidare i programmet. Först nu blir det lite mera sång. Och det blir sång av Huyan Van Lok. Och efter det så blir det Larsmo församlings barnkör som sjunger. Jo, jag ska sjunga en sång som heter Den här nya år så kommer jag inte tillbaka till hemmet. Chiều nay én luyện trời cao mây đào vàng trên gãy nẻo quê hương mù xa diệu diện mẹ ơi xuân năm nay chắc con sẽ không về. Chắc mẹ chiều nay còn tựa cửa đợi chờ, ngày ra đi con hẹn gần trở lại khi mai đào rụng cánh đầy sân. Trời bây giờ mà trời đã sang xuân mà con của mẹ vẫn đôi đường cách chờ. Nhớ mẹ nhiều nên không thể về thăm, ôi nỗi chờ mong chắc tóc mẹ nhuộm màu sương tuyết. Tack. För att översätta den här sången så har jag översatt så här skriver jag. Sången handlar om att en pojke som lämnar hemmet för att få några år sedan. Och han har en stor längtan när han sjunger den här sången. Så känn när han lite sorg i hjärtat. När han gick därifrån så sa han att han skulle komma tillbaka. Men han vet inte när skulle han komma. Thank you.
ni hörde allihopa att tomten redan är avslöjad, men vi tänkte i alla fall att vi skulle läsa upp de sista ledtrådarna. Tomten har en stuga på en holme. Tomten har en dotter som också håller på att bli yrkestomte. Tomten har mycket härdade händer. Periodvis, speciellt på våren, visar tomten upp sig. Och tomten var för tillfälle uppstoppad. Tomten bor i Strömsholm, äter mycket fisk och kan också spöka. Sen ska vi gå till företagens julhälsningar. Vi önskar alla en god jul och ett gott nytt år. Grankulla Trans AB. Skärgårdskryssningar Karl Svenfeldt till önskar alla resenärer samt släkt och vänner en god jul och ett gott nytt år. Honkarakenne och Team Borå till önskar alla kunder och blivande kunder en god jul och ett gott nytt år. BK Service Botkjeld till önskar alla vänner och affärsbekanta en god jul och ett gott nytt år. Till släktingar, bekanta och kunder en god jul och ett gott nytt år från Sjöstrands växthus. Jag tillönskar alla mina kunder samt släkt och vänner god jul och gott nytt år, Anjas frisering. Och Lars Monär TV önskar alla bidragsgivare och sponsorer en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och ett stort tack till Larsmo kommun, Prisma, Martex, Elhuset Gustafsons, Sähkö Kaunisto, Duo Möbler, Larsmo juniorsponsoreringsgrupp, Ovas, Pia Slivs, Strandcamping, Larsmo Lanthandel och Larsmo församling. Sen ska vi övergå till privatpersoners julhälsningar. Jag har fått in ganska många hälsningar per telefon och via banken. Till Kaisu och Gösta Edfeldt och till Ingvald och Britta Fagerhed samt Jerker, Monika, Emily och Filip Ols från Rosmarie, Kenneth och Jasmin Edfeldt. Och julhälsningar till Christer Eivor och Mikaela Granvik sänder julhälsningar till alla vänner och bekanta. Julhälsningar till Ingegärd och Alf Nordström, Ann-Marie och Gösta Karlsson, Rosmarie, Jasmin och Kenneth Edfeldt från Britta och Ingvald. Familjen Majvor och Ingmar Sandvik sänder julhälsningar till vänner och bekanta. God jul och gott nytt år till personalen och pensionärerna vid Sandlundens åldringscenter önskar Britta och Ingvald. Mikael, Raja och Sebastian Lillqvist sänder julhälsningar till alla vänner och bekanta. Runa och Lasse Lillqvist sänder julhälsningar till bror Lillqvist, Britta och Rurik Öhman, Gerda Holmström och Tor Lind. Familjen Solveig och Per Wikström till önskar släkt och vänner en god jul och ett gott nytt år. Mikael Lillqvist önskar alla elever samt deras föräldrar en god jul och ett gott nytt år. Hälsningar till Gerda och Ragnar och Elsa Snellman från Senni och Walter på Skutnäs. Familjen Kati och Guy Stenberg önskar släkt och vänner en god jul och ett gott nytt år. Gretel och Erik Brasken sänder julhälsningar till släkt och vänner. Alf och Ulla Majsmeds sänder julhälsningar till släkt och vänner. Dessutom till alla som brukar vara vid Bjärgas en god jul och ett gott nytt år. Agneta och Göran Fageholm sänder julhälsningar till Gordli och Stig Snellman till Lindskogsgatan 30. Vidare Stina Blomqvist, Backstugostigen 8, Helena Bergström i Holm. Erik och Britta Hannula önskar släktingar, vänner och forna arbetskamrater samt alla vänner från Bjärgas en god jul och ett gott nytt år och tackar för gott samarbete. Edvin och Ethel Bäck sänder julhälsningar till släktingar och vänner. Biblioteken i Larsmo önskar alla låntagarna en god jul och ett gott nytt år. Varsågod. Gressi och Jalle Kronqvist till önskar släkt och vänner god jul och gott nytt år.
G&G Pihlaja Mäkis Fisk önskar alla sina kunder och fiskleverantörer en riktigt god jul och ett gott nytt år. Släkt, vänner och arbetskamrater får julhälsningar utav Gunn Sundström i Bosund. Henry och Margareta Lund skickar julhälsningar till släkt och vänner. Larsmo hembygdsförening önskar god jul och gott nytt år till alla Larsmobor och före detta Larsmobor. Sandlundens åldringscenter tackar för besök, gåvor och omtanke under det gångna året och önskar alla en fridfull jul och ett gott nytt år. God jul och gott nytt år till arbetskamraterna på RF Gustafsson från Krister Granvik. En julhälsning till Astrid Bobacka från Runa och Lasse Lillqvist. Familjen Betty och Henry Bäck sänder jul- och nyårshälsningar till släkt och vänner. God jul och gott nytt år till släkt och bekanta från Anna och Ulf Lund. Personalen på rådgivningsbyråerna i Holm och Bosund tackar personalen på Sandlunden och inom den sociala sektorn för gott samarbete och önskar god jul och gott nytt år. Likaså önskas alla klienter en riktigt god jul. Sami Rantamäki önskar alla tanter och kompisar på barnabodaghem en riktigt god jul. Dessutom sändes en julhälsning till alla släktingar och vänner. Och vårt nästa program är en liten teater om Guldlock och de tre björnarna. Jag ska läsa till sagan om Guldlock och de tre björnarna. Det var en gång tre björnar som bodde i ett fint litet hus mitt i en stor skog. Det var pappa björn som var rysligt stor och mamma björn som var mellanstor. Och så var det lilla björn som var väldigt liten. Varje morgon kokade mamma björn gröt i en stor gryta. När gröten var färdig hällde hon upp den i tre skålar för att den skulle svalna lite. Sen brukade alla tre björnarna gå ut och gå en stund i skogen. En dag kom en liten flicka som hette Guldlock till skogen. När hon fick se björnarnas hus blev hon väldigt nyfiken. Vem kan bo i det här fina huset? Tänkte hon. Tyst och försiktigt smög hon fram till fönstret och kikade in. Men hon kunde inte se någon för de tre björnarna hade nyss gått ut i skogen. Sen knackade hon på. Hon förstås ingen och öppnade. Hon kände på dörren och den var inte låst. Då gick hon in i huset. Inne i rummet stod tre stolar. En stor, en mellanstor och en liten. Guldlock var trött för hon hade gått så långt. Hon satte sig i pappa Björns stora stol. Men den var alldeles för stor. Så kröp hon upp i mamma Björns mellanstora stol istället. Den var för hårt. Då fick hon syn på lilla björnskog och den var alldeles lagom. Men Guldlock var för tung för den lilla stolen och rätt vad det var så gick den sönder. Då gick Guldlock fram till bordet. Där fick hon syn på de tre skålarna med gröt som stod för att svalna och hon kände hur hungrig hon var. Först smakade hon på gröten i pappa Björns stora skål. Men den var alldeles för het. Så gick hon till mamma Björns plats och åt en smula av hennes gröt. Men den var alldeles för kall. Sist tog Guldlocken sked ur lilla Björns söta skål. Och den gröten var alldeles lagom varm och hon åt upp vartenda rum. När Guldlock var mätt kände hon sig sömnig och fick lust att vila sig in. Hon gick in i sovrummet och hoppade upp i pappa Björns stora breda säng. Men den var alldeles för hård. Då kröp hon upp i mamma Björns mellanstora säng. Men den var alldeles för mjuk. Aj!
Till slut la sig Gullok i lilla Björns säng, och den låg hon så skön att hon somnade på en gång. Efter ett tag kom de tre björnarna hem från sin skogspromenad. De såg genast att någon varit inne i deras hus. Nå, nu sitter jag med en stol. Sa pappa Björn med sin djupa vulgande röst. Nå, nu sitter jag i min. Sa mamma Björn med sin mellanjuka mjuka röst. Nå, nu sitter jag i min. Vad sa hon då? Grät lilla Björn med sin ljusa pipiga röst. När de tre björnarna kom till bordet sa pappa Björn med sin djupa mullrande röst. Nå, nu smaka om en gröt. Nanna smaka om min, sa mamma Björn med sin mellanjuka mjuka röst. Nanna smaka om min och ett och fattig. Grät lilla Björn med sin ljusa pipiga röst. Så gick de tre björnarna in i sovrummet. Nanna, ni var i min säng. Ropade pappa Björn med sin djupa mullrande röst. Nanna, ligga i min, sa mamma Björn med sin mellanjuka mjuka röst. Detta, skrek lilla Björn med sin ljusa pipiga röst. Det ligger någon i min säng. Just då vaknade Gullok. Hon gnuggade sig i ögonen och fick syn på de tre björnarna. Och hon blev så förskräckligt rädd att hon nästan ramlade ur sängen. Sen hoppade hon ur sängen, rusade ut och sprang tills hon var hemma. Björnarna tittade förundrade efter henne och så började de storskratta. Gullok vågade aldrig mer komma tillbaka till de tre björnarna. Men de bor nog fortfarande kvar i sitt fina lilla hus mitt inne i skogen. Ja, vi har här ännu två julhälsningar som blev lite på hälft. Det är Inga och Stig Liljekvist med familj som sänder julhälsningar till släkt och vänner. Sen är det också en julhälsning. Det är god jul och gott nytt år från Huyen Van Lock till vänfamiljerna och alla vänner. Och nu fortsätter vi kvällens program med lite mera sång. Det blir Annika och Mona Lisa som underhåller oss. The sun is shining, the grass is green, the orange and palm trees sway. There's never been such a day in Beverly Hills, LA. But it's December the 24th, and I am longing to be up north. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen där vinter i gatan slås in bror.
det faller snö i spiltan blacken står och äter lugnt sitt huvud när ljudet honom når att selen lyftes ner och framför sleden snart med oss han sedan sig beger i väg med väldig fart. Bjällor klang, bjällor klang, hördes dinglig dang, flingor som du virblar om i munter vintersång. Följ oss ut, bracken travar på. I hans spår och släde går där höga furor står. Vi sitter av snö som munter ter och hem mot hö och stall. Det bär nu stött av vi trav till Karos glada skall. Bjällor i klang, hördes dinglig dang. Flingor som du virvlar om i munter vintersång. Följ oss ut, hösten travar på. Jaha, ja, jag undrar hur det riktigt var med den här gissningen här, om det var lätt eller svårt. Vi vet inte riktigt ännu, men vi har väl någon statistik på vad som har blivit gissat och olika typer av förslag på de här gissningarna. Jaha. Ja, det har varit 30 stycken som har ringt in till oss under kvällens lopp. Och vi kan väl nu bara konstatera att förslagen har varierat. Några utdrag här. Aimo Päivärinta var ett förslag. Stefan Wiklén. Jan-Olof Björkskog var också ett förslag. Ingmar Sandvik. Guy Stenberg.
Ingmar Kjeld, Boris Kjeld, Karl-Erik Sandvik, Gun Kaptens och Karl-Johan Fagerud. Så ni ser att förslagen var många. Men ändå, om ni kommer ihåg, så gick ju det ganska snabbt. Det var ganska tidigt som just den här Sigvald Ahlgren kom på rätt svar. Och jag hoppas att ni nu har haft lite nöje av det här att försöka gissa er fram till vem som tomten var egentligen. Och hoppas också att det har ställt nu till något lite huvudbry för er i varje fall. Och sen så ska vi få se på ett julprogram. Litet hus vid skogens slut, liten tomte tittar ut. Aren skuttar fram så fort, knackar på dess port. Hjälp, ack, hjälp, ack, hjälp nu mig, annars skjuter jägaren mig. Om jag kom i stugan in, räck mig handen. Thank you.
Ja, här är jag nu, herr Lillqvist, med mina flickor. Och ber att få tacka tittarna för ikväll. Det har varit en trevlig kväll tillsammans med er. Jag ber också att få skicka en julhälsning till alla andra när-tv-bolag här i Neiden. Och till alla andra som har haft något samarbete med oss. Och speciellt då till Fagerhults bageri. Tack för kakan. Den var väldigt god. Och nu efter det här så kommer ännu en liten snutt med glimtar från årets produktion. Men före det, från oss alla till er alla, en riktigt god jul.